51-1-0. Rita en rättvinklig triangel med Arjan 10. Okej. Så kom ihåg att Arjan till en triangel är basen multiplicerar med höjden dividerar med 2. Så om det här är 10, det måste vara, den här måste vara 20. Dividerar med 2. Så basen gånger höjden måste vara 20. Så det finns olika sätt. Ni har 20 och 1. Det blir 10 och 2. 5 och 4. Så antingen den här är 5 och 4. Eller 10 och 2. Eller 20 och 1. Eller tillbaka. Det är okej. Okay. Mm. Så länge de här har 20. Om ni multiplicerar det blir 20. Så 3 möjligheter här. B. Lik med en triangel med Arjan 10. Så det här är också exakt samma. Så har vi Arjan är lika med basen gånger höjden. Dividerat med 2. Så har vi fortfarande 10. Och det här är centimeter. Och det här basen gånger höjden. Det är därmed 2. Den här måste vara också 20. Så det är exakt samma. Den kan se ut så här. 20 jättestor så. Nej, det går inte med 20 och 1. Det går inte. Jo, det går. Så det kan se ut så här. Så här är 20. Basen är 20. Det kan bli 10. Lite bättre. Så. Kan bli nästan samma. Så. Det kan också se ut så här. Så, det här är 1, den där är 20. Så det finns 3 möjligheter också. Men då är det bara likmänt, inte rättvinklig.